Tänk någon som var här uppe när det är... Nej, det var ju på dagen tidigt väl, på morgonen, så ingen hade kunnat åka upp dit än. Det var inte öppet. Det var 9 till imorgon. Ja, det var inte öppet, klart det. Nej, det var de här. De som jobbade så är det här. Ja, klart. Ska vi gå till andra sidan? Funkar din mobil? Ska vi skriva så här fiklat här? Det var alldeles smart. Så ser du ut i SK-mässan? Jag vet inte om. Du har kasta ut. Jag ser inte en chans att du skulle våga gå ut på en planka här alltså. Jo. Fattar du sjukt? Nej, det skulle du inte våga. Va? Jag